Och så säger jag väldigt varmt välkomna till Sofia och Kjell som ska berätta för oss om hur det kan vara som lärare att arbeta med kulturarvsresurser i skolan. Jag ger ordet till er. Varsågoda. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, det här börjar väl egentligen tidigare i våras när jag fick ett mejl från dig, Charlotte. Jag blev lite överraskad för jag kom nästan inte ihåg vad det var som låg grunden till det här. Men det var några år sedan som vi hade ett väldigt bra utbyte med vårt museum här i Uddevalla, Bohusläns museum. Där vi läste historia med våran klass och i läroplanen så stod det att nu ska ni hitta spår ifrån förr. Och för det första så jobbar jag i en kommun där jag inte bor och är uppvuxen och då är det lite svårt att veta allting kanske. Och så jag tog hjälp av Bohusläns museum och fick besök ifrån en kvinna där som kom hit ut och tog med oss på en rundvandring jättenära runt omkring våran skola. Och det var himla lyckat för att hon kunde berätta om dödgravar precis vid våran parkeringsplats. Så eleverna var ju alldeles förskräckta. Hon tog med oss upp på ett berg här i närheten. Där det till och med fanns kvar gamla murar ifrån när de hade bott där uppe och skyddat sig ifrån fienderna. Så det här var ju en jättespännande upplevelse, både för oss personal som var med och framförallt för eleverna. Och vi var så himla nöjda, både jag och hon från museet, så att jag tror att det var det som hon berättade om när hon var i kontakt med dig där sen då, Charlotte. Så började. Och sen har vi haft jättemycket andra utbyten med museet såklart. Så vi tänkte att vi skulle berätta lite om det vi har haft. Jag kan ju hänga på där och säga att jag har precis börjat här i höstas här på Esperöd och jobbat tidigare i Uddevalla också, varit några år mellan i Lysekil. Men på min tidigare skola där så hade vi också mycket utbyte med Bohusläns museum och framförallt med en biolog som heter Jan Udén som faktiskt också handlar om biologi, så det kommer vi att prata om här, lite olika ämnen och sånt. Och det vi hade också ett utbyte, så jag har positiva erfarenheter från det här också. Så att Sofia frågade mig här, gav en fråga till oss alla om det var någon som ville vara med, så att hon skulle vara själv på det här. Och då sa jag, det kan gärna vara så, för jag är också positiva. Men vi kommer tillbaka alldeles strax lite med erfarenheterna. Så. Ska vi börja lite, Kjell, och berätta vad vi har gjort? Vi kör som lite share screen där, tror jag. Så kan vi, ja. Vi sitter ju som sagt här i Uddevalla då, Bohuslän. Och vi skulle vilja börja med att se om jag får där var den. Berätta lite grann vad vi har gjort tillsammans med museet här. Ska starta den där också. Så vi gjorde en liten brainstorm här med alla våra kollegor och bara spanade vad vi har gjort. Och här sammanställde vi lite grann. Men om vi kikar där på ämnen så har vi ju alltså samarbetat kring väldigt många olika ämnen här i skolan. Vi har ju vår läroplan vi ska följa och innehållet i den. Vi kom på att vi har ju jobbat kring historia och biologi och samhällskunskap, bild, teknik, svenska och musik. Och olika saker som vi har gjort tillsammans med museet då, det är ju till exempel det som jag berättade om i inledningen där, de här historiska vandringarna i närområdet. Vi har även varit nere på museet och tagit del av de konstutställningarna som finns. Sen kan jag ju fylla på det att det här med hela skolan sjunger, det var någonting som vi haft som projekt på den förra skolan jag jobbade på. Och då gick vi faktiskt ner och använde
museet och deras hjälp att få ha det och att visa upp. För det, så folk kunde komma och titta och föräldrar kunde gå och titta. Detta var ju innan pandemin, så att det var, ska man ju veta. Men vi fick möjlighet att använda deras lokaler där och vara. Och det var där vi hade också den här art- och naturkunskap med en biolog. Då, framförallt lite kring fåglar och sånt och sådana saker. Så att det var. Och sen har jag en erfarenhet av något som heter Kännhusen. Och det är jag lite osäker på om det var museet som höll i det. Men vi hade det tillsammans med, jag är gammal byggnadsingenjör och jobbar på arkitektkontor. Så kopplade ihop lite olika saker där med lite arkitekter för skolbyggnader och hur man kunde jobba med barn. Och just Kännhusen är att man rent fysiskt ska känna på hus och sånt och ta in. Och sen har vi ju speciellt det här med Bohuslän och deras hustradition ute på kusten här och sånt och med bohuslänska dubbelhus och sånt där. Så där hade vi också, det finns det ju då exempel på museet också, en naturlig koppling till hur det var förr i tiden i Bohuslän. Så det, ja. Mm. Och vi har också jobbat mycket kring miljöarbete tillsammans med museet. De hade en utställning här för några år sedan som jag tror stort sett hela skolan var nere och tog del av den. Och där vi också fick, det var en utställning kring återvunnet material och där de till och med hade en workshop så att alla elever kunde få pröva att själva skapa någonting i det här då. Och det var ju guld värt för alla elever tycker att sånt är jättespännande. Och att det fanns allt möjligt som man kunde skapa i och tillgång. Om jag kopplar tillbaka till det som Kjell sa där förut kring den här art- och naturkunskapen med en biolog. Vi har ju de här skalbankerna här i Uddevalla som också är kopplade till Bohusläns museum. Och där var vi då och tittade på träknoppar och lyssnade på fåglar och tog del av hans jättebra kunskap kring allting. Expertkunskaper. Ja, Kjell. Vad ska vi berätta mer om vad vi har gjort tillsammans med Bohusläns museum? Hade du något mer längre ner där? Du hade det här med det som var intressant var ju som ni hade här tycker jag. Det var ju att ni hade med även Jan där när ni hade ett skolprojekt där. Med att han var med just på uppstarten. Ja. När ni... Precis. Då ringde vi och frågade om det fanns möjlighet. Vi har ju olika projekt på vår skola, ungefär 3-4 år, projekt per år. Och ett av projekten heter Projekt Skogen och vi skulle jobba utifrån den. Så vi hade gjort det i ordning i vår bibblan, kallar vi det, vårt bibliotek. Så har vi en scen där som vi hade inrett. Vi hade tagit in björkar och ja, lite plastväxter och sådär. Och mitt i allt detta så bjöd vi in då den här Jan Udén som är biolog. Och så hade vi samlat in frågor från skolans elever innan. Vad de hade för frågor kring skog och mark och miljö. Och så gjorde vi det som ett litet skådespel. Så ja, sa vi frågorna och så fick han sitta och svara. Så det var ett jättefint samarbete kring personalen där på Bohusläns museum. Mm. Du kan säga en sak som vi funderade på igår då, det var när vi tar våra erfarenheter så är det utifrån Bohusläns museum. Nu vet ju inte vi riktigt alla vilka institutioner som är med här idag, men jag vet inte, vi har ju ett väldigt fint museum egentligen med ganska mycket olika saker, så det är inte säkert att alla har det här, men det här är ju liksom våra erfarenheter utifrån hur vi har kunnat använda just Bohusläns museum mycket. Mm. Så att det är inte säkert att samma förutsättningar finns på andra ställen. Men, så vi utgår ju från det så att säga. Mm. Och de har ju även som sagt biolog och de har olika och utställningar och även konst. Och det är en blandning av saker som inte bara handlar om historiska saker. Och det är ju inte museum bara på det sättet. Så att det... Just det. Och vi har också haft klasser som har gått ner och spelat teater nere på museet i deras lokaler. Vi har ju varje termin så får vi inbjudan ifrån
museet med en folder där det är olika lektioner. Det står vad det handlar om, tidsåtgången, vilken målgrupp som det är riktat mot. Så vi har ett jättefint utbud som vi kan gå in och välja och vraka ifrån. Så det är toppenbra. Mm. Så har det sett ut lite grann bakåt. Och sen har vi ställt frågan också. Vad skulle vi vilja ha mer ifrån museet? Är vi nöjda? Eller finns det något annat som vi gärna skulle vilja ta del av? Så vi tänkte att vi ville berätta lite grann om det också. Om inte du hade något mer, Kjell, där? Från... Jag tror inte det, för jag ser inte. Det var inget mer skrivande under det, va? Jag såg inte. Nej. Nej, som sagt, och vi gjorde ju så att vi frågade våra kollegor, eller så. Sofia gjorde det och skickade ut här till, vi använder mycket digitalt i skolan, jag kan säga, så det är en fördel i så här läget. Hon gjorde ett litet formulär, så vi har bett våra kollegor att tycka till lite kring vad är det man önskar, vad är det man vill ha ut av kontakten och samarbetet med er på de här institutionerna. Så vi har sammanställt en liten lista på det också, så ska vi se, byt sida där, Sofia, bara så. Mm. Ja, och det som stod högst i kurs som många hade skrivit om, det var just det här med vår närmiljö. Att eleverna på ett djupare plan får lära känna sin närmiljö och området. Historiska promenader pratade många om också. Och det är ju det som de redan erbjuder. Museet. Det här med arkeologiska fynd är ju någonting som verkligen barnen, eleverna uppskattar. Att få liksom klämma och känna och titta på riktigt. Tyvärr finns det ju inte jättemycket av den varan, men det är ju önskvärt att det skulle finnas. Precis. Vad tänkte du på, Kjell? Så jag tänkte på det här med samarbetet där, kring skolans projekt och sånt. Vi gör ju massor med olika saker och försöker göra projekt kring det. Och där finns det möjlighet att få kanske det som står under där, experthjälp kring ett specifikt ämne. Och det här är ju någonting som vi behöver ibland. Även om vi har baskunskapen och koll på detta, så kan man få liksom den här spetskunskapen lite och... Tänker på det då, jag är ju matte-NO-lärare och när vi höll på med detta med fåglar så har jag ju koll på det naturligtvis. Och olika fågelarter och sånt där som Janne sen kom in och kunde berätta ännu mer om. Liksom, de här liksom fördjupande sakerna som är viktigt att få med om man liksom så, kan skapa liksom ett ännu större intresse. För jag tror det var det som Sofia sa, att man kan leta reda på en del saker här, att man ska gå och titta på, och så ser vi de här dödgravarna och det här som de såg, gamla murar, och så säger vi att det är det. Kan någon liksom fördjupa det, ta ännu mer av det, så barnen blir ju mycket mer intresserade. Så att, Och sen pratar vi också om det här med att låna material, att det finns möjlighet att kanske låna en låda med material kring något specifikt ämne. Ungefär som vi har samarbete med biblioteket här i Uddevalla kommun, så kan vi låna en låda med böcker som handlar till exempel om deckare eller fantasy. Finns det en låda här man kan låna material kring något specifikt tidsperiod eller så? Det hade jag erfarenhet av på den andra skolan jag jobbat. Vi fick låna en låda med bland annat var lite skelett från djur och lite sånt. Och så fanns det lite material där vi kunde läsa in oss lite. För att det är inte alltid man kan åka ut och vara med kanske från museet. För man har inte hur mycket tid som helst till att jobba med oss också. Men då är det ett alternativ lite mitt emellan. Så att säga. Mm. Och precis som du sa där, Kjell, det här med att åka ut. Det är ju likadant åt andra hållet. När vi ska ta med en klass och åka på utflykt någonstans, så är det ganska stor organisation kring det. Man ska kolla så att mattiden liksom stämmer överens, och man ska boka buss och man ska ta sig från A till B. Just det här att museipedagoger har möjlighet att komma ut till skolan som
de gör här i Uddevalla, att de kommer till oss och vi går runt kring där just vi befinner oss. Det underlättar väldigt mycket för oss som jobbar i skolorna. Sen är det kul för oss att komma iväg ibland också såklart, men att man kan göra lite blandat. Vi pratade också, vår slöjd- och bildlärare pratade om det här med att kunna testa olika tekniker inom slöjdämnet till exempel. Man har ju slöjd en dag i veckan på ett läsår. Det blir inte jättemycket fördjupning utan man gör lite grunder. Finns det någon möjlighet att kunna djupdyka ner i någon, ja, lite olika tekniker kring de ämnena, så hade det varit positivt. Och sen tänker vi väl det sista här som är flexibiliteten, utformningen och kopplingen till kursplanerna. Att vi gör det här tillsammans, det är liksom det här viktiga, att man skapar en relation där man faktiskt ger och tar och man kan kanske tillsammans utarbeta saker. Så att man inte bara har ett färdigt paket eller att vi bara förväntar oss att komma dit och så gör den här institutionen detta för oss. Liksom. Utan man kanske kan hjälpas åt i att det alltid finns en lite flexibilitet i det här. Så. Det är väl något som vi sa, att det vi liksom också har en viktig roll, men även museet eller vad vi nu går till, vilka institutioner det kan vara. Då. Mm. Så att det där är ju liksom... Att vi, för oss är det viktigt att vi jobbar emot kursplanen. Och då är det viktigt att de sakerna kommer med när vi jobbar med det. Sen kan det vara mycket mer utöver det. Men det bör ju finnas en koppling till kursplanen de flesta gånger. Inte, kanske inte bara en upplevelse alltid, utan det finns något innehållsmässigt kopplat. Mm. Och som vi skrev där, gärna flera utav målen i samma evenemang så att man kan lite checka av. Det är mycket som ska gås igenom. Vi har mycket stoff i skolan som vi ska ha tagit upp och pratat om. Och kan man då få in många av de delarna i samma uppgift eller ja, vad man nu hittar på, så är det ju bara positivt. Så kan man väl säga övergripande här, så är det så, den här kontakten med våran omvärld till skolan är alltid bra på alla sätt och vis. Och då är ju kulturinstitutioner en sak. Det är att ha kontakt med myndigheter, polis, brandkår och olika sånt här. Allt sånt här där vi kan få in för barnen, få uppleva hur samhället fungerar. Det är ju alltid jättebra. Så att det övergripande är ju väldigt bra. Alltså detta. Så det, och det vill vi ju gärna få till så mycket som möjligt. Ja, så det här var lite grann kring hur vi har, vad vi har för erfarenheter kring att samarbeta med museet här i stan. Och dels önskningar framåt, hur vi skulle vilja fortsätta att jobba tillsammans. Jag kan bara lägga till en sak här som inte jag tänkte på igår, Sofia. Men jag jobbar med lärarutbildning på Göteborgs universitet på deltid 2 dagar i veckan. Och där har vi också nu med våra studenter till exempel fått gått till universitetet och de har fått undervisa elever där, för att det är en sån institution man kan använda i Göteborg då. Även om det inte är en form av museum så är det ju ändå en institution så att säga. Och jag vet att studenterna, kommande lärare och sånt, de tycker att det här är fantastiskt när man får göra de här sakerna. Och det finns ju ett sug efter de här kontakterna. Även bland blivande lärare kan jag säga när man pratar med dem. Det kan vara bra att veta det. Bara att det... Ja, det var lite vad vi ville berätta lite kortfattat kring hur det har varit och hur vi ser framåt.